flytta på det här. Ja, gör det. Ja, fan bort med skiten. Inte in i bakhåret här. Det är blött där inne. Har du med datorn? Ja, men det spelar på. Ja, det är bra. Ja, men ska inte göra det. Jo, för fan. Nej, men det lurar alltid. Kolla här, du har lite. Ni kommer. Oj, vem kan det vara? Vem kan det vara? Vem kan detta vara? Hej! Hej! Det fastnar serpentin i dag, men det är bra. Det är ballonger, ja. Vad hänger det ballonger där nere? Ja. Ja, skoja. Det hänger ballonger. Ja. Hej, grattis. Hej! Grattis. Tack. Grattis. Tack, detsamma. Vad himla fin du är i håret. Ja, jag tog faktiskt en kvart snabbare den här gången. Oj. Jag har kommit lite i. Du har lärt dig. Skål. Eller vad fan säger man på stranden? Skål, tror jag. Ja. Hej! Det är Lady Gaga nu. Ja. Vad vill du? Det är fint det. Nej. Ja, det är typ kontinenter. Mål kanske de vita pickarna. Eller bara typ kamouflage eller något. Grattis! Grattis! Ja, vad fan. Ställer du in ljuset? Mm. Hej. Och så, då går vi. Det är inte en musik här. Va? Ja, vi får spela. Tack så mycket. Men vi får ju vara... Hur går det? Ja. Amatör. Kolla talade. Ja. Nu är bombajacka också. Ja. Jag får kappa upp lite kanske. Då var den tid kommen. Tack för de här 3 åren. Ut i livet nu och ta de här öppna armar. Grattis alla studenter på studenten 2014. Woho! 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 Ja! Du får ut i arbetslösheten! Ut i arbetslösheten! Det är högt här. Ja, högt. Vad säger du? Dricka champagne eller? Ja. Ja, för fan. Ska vi hitta på... Nej. Det var inte bra. Vad är det för någonting? Vad är det för något, Anton? Du, det där, det är... En godis. Fruxo. Varsågod. Åh, tack. Blås i visselpipan. Visselpipan. Ja, men den... Oj, oj, oj. Det är så still, ja. Får man dricka alkohol så här öppet? Ja, på studenten. Det är studenten, ja. Skål, ändå. Skål, grattis. Oj, oj. Skål. Du ser ut som Stenström. Stenström. Ska jag slå dig hårt i ansiktet? Hårt i ansiktet! Aj, jävlar! Det gjorde lite ont. Det gjorde ganska ont. Aj, aj, aj. Det gjorde ont. Ja, det ser för jävligt ut på vintern. Tråkigt det här. Har du sett där då, Klara? Va? Sett där då. Får, grattis, Klara! Studenten 2014. Jag tänker att jag jagar en skurk. Jimmy också sånt. Så fort han spottar ut den så... Ska vi riva det här snart eller? Ja, det känns lite så. Ja, jag är redo redan. Det känns... riv... Nej. Jag luktar bara
fin kostym. Hallå. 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 Man klarar sånt här gillar ju du. Ja. Urban Exploring. Synd att du inte har en ficklampa med dig. Ja. Det ligger så här ett färg här. En baby wrap. Nice. Det här då? Det här känner vi igen. Vad är det här för någon? Har varit här och sprutat någon slags rökbomber? Vad kan det vara? Kan inte vara Larsson. Omöjligt. Kan jag klara? Tja! Som en hund. Kock i Spanien. Man får nästan lite en Reservoir Dogs-känsla. Hej! Woppa! Utrymmet sjön ner och djunger och strand. Latino älskar det och sambata. Bikini och lossna, lossna! Lossna! Nej! Hela! Nej, jag lossna och lossna. Jag öppnar dörren lite. Här ska vi gå till mappa! Nej, men vad fan! Jävlar, nu lossna! Oj då! Close enough, vi går nästan lite grann. Ska vänster! Här! Ja. Alltså är du kass Larsson? Du får väl tänka med... Jag kan ju inte... Men det kanske man vet inte för det kanske... Lägg i backen där nu så. Han kan inte bila. Trampa på bromsen och lägg i backen. Unlock innan jag kommer du... Mm, jag får trycka på knappen där. Men vad fan vet du med? Nej! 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 Nej!